luktar mås och skit på. Älskling. Det rinner på sidan. Vad äckligt! Jag har inget papper på mig. Nej, vad kallt det var. Vänta. Det trycker lite nu. Nej. Ja, men det är svårt att inte skratta. Älskling, jag sa ju förut att vi får se om jag öppnar bubbelflaskan åt dig. Men nu ska jag lova, jag ska öppna bubbelflaskan åt dig. Väldigt fint här. Gränsö heter detta. Här går det en kanal ut i vattnet här. Bad och kafégäster kan man bada där vid slottet. Det var en stor park. Jag måste googla lite, jag vet ingenting om Västervik. Nej, jag har aldrig varit där heller så jag har ingen aning. Nu ser jag massa husbilar där på. Jag har ju varit på, men jag har ju bara varit på en ställplats liksom. Nu ska vi se. Här har de i alla fall plockat ut markiser och allt möjligt. Man kan äta frukost på slottet för 145 kronor stod det. Alltså, Frukost. ja, undrar var vi hamnar då, älskling. Vad sa vi, vilken nummer var det? 22? Kommer inte ihåg, du fick väl något sms eller någonting eller en mail eller? Inte heller då. Jo, jag tror att det är på längsen där, framför den där bussen där. Vi kör ett steg till då. Ja, eller kör in här. Det beror på vilket håll du vill stå åt. Jaha, kanske var mattor blir då, gräsmattor. Det kanske inte är på den, nej. Men vad har vi, vatten och sånt här då? Ja jävlar, det höll jag på att glömma av. Ja, på en gång. Finns det då här? Är det där borta då eller? Ja, det stod att det fanns vatten. Bondbacken badeplats står det här. Du kan gå ner och bada där till igen. Jag hoppar över dig idag. Varför det? Så här man. Jag ligger mitt i solen. Nu ska Karo få lite bubbel här. Då tar vi bara en liten pys. Så. Kan vi ta en liten skål med jordnötter, älskling? Ska vi skåla med jordnötterna? Falcon, number one. Den här är väldigt bra. Finns på min Amazon-sida. Skål! Det ser ut som godis det där. Det ser ut som pommack. Ja, nu ska vi äta sill och färskpotatis och rödlök och lite bröte. Och kokt ägg. Men alltså, om vi kort snackar lite om det här. Västervik ser ju jättetrevligt ut och så säger ni, men herregud, har ni aldrig varit i Västervik? Nej, jag har aldrig varit där. Så jag har ingen koll. Men det lilla vi såg där nu med de här gatorna och de här pittoreska trähusen och det, så kändes det som att det måste vi ju kolla in. Och på vägen hit nu så var det fullt med olika stånd längs vattnet bort igenom det. Jag kan ju inte vad områdena heter här heller, så jag vet inte vad i Västervik detta var, men det var så mycket folk och det var jippo och grejer runt omkring. Visfestival. Och det visar sig att det är visfestival i Västervik denna helgen. Så det är klart, det ska vi inte missa nu när vi ändå är här. Men det var ju skit att hamna här. Den här ställplatsen var väl helt okej i och för sig. Men den här ställplatsen kostar 220. Alla platser kostar 240 utan just den vi ställde oss för. Den var inte så rolig. Den kostar 220. De andra platserna här har sån här gräsmatta. Sån här konstgräsmatta bredvid bilarna som man har lagt ut. Men så är det ju en ställplats på en parkering inne i stan. Det kostar 120 kronor natten. Vi var ju där uppe, ni såg ju lite av det. Där fanns det platser från och med imorgon. Det fanns massa lediga platser. Jag fick en jordnöt i halsen. Nej. Jo. Ska jag göra Heimlich? Nej, men det var smulor som skar i halsen. Så där har vi bokat imorgon nu. Och så ska vi gå ut på stan imorgon. Sen var båtar, det var i Västervik. Det är hur mycket båtar som helst. Så kollar vi gästbryggan i Pampas marina för skojs skull. För det fanns duschar och sånt där. Så vi tog den QR-koden för att se vad hamnavgiften var. Då var det 400 kronor natten upp till 10 meter. Över 10 meter så var det 20 kronor extra, va?
40 kronor extra per meter. 40 kronor extra per meter. Så Carolas drömbåt hade kostat strax under 500 kronor natten. Där. Så sa Carola, nej men då hade vi ankrat där ute. Man kanske inte får ankra det, sa jag. En sådan behöver vi så att vi kan öppna den. Och så ska vi ha lite sånt idag, fast det egentligen inte ska vara det. Och så ska vi ha den. Så det blir en variant av typ Musk of Mule. This is how it feels when it all works out. Works out, all works out. This is how it feels when it all works out for you. You got the sunshine on your side. Always in the right place, right time. Can't nobody take that away from you. Everything you wanna do, you can do, baby. This is how it feels when it all works out. Works out, all works out. En hobby. Ja, det var onödigt fort. Det är fan barnen. Herregud. Det är en annan smak med myntan när man får den här lukten också. Den var god. Den var jättegod. En sak som jag faktiskt kom på att jag skulle berätta. När vi åkte hit idag så var vi väldigt nära att fördärva Frankelito fram. Nej, vi var... Och fördärva ett rådjur Framförallt. Det var, jag ställde mig på bromsarna alltså. Det var tvärnit nästan. Det var inte så hjulen låste upp. Men, och så fick jag väjt undan precis i sista sekund. Så jag lyckades köra förbi honom. Det var vid Jönköping. Nej, det var flera mil efter Jönköping. Men det var nedförsbacke. Och gick rätt så fort. Jag hade nog bromsa så hade vi tagit. Jag hade nog en 85-90 km i timmen och så skriker Carola rådjur. Och så fick jag liksom den ner rejält bilen och jag hörde det rörde sig i skåporna här. Ingenting annat just. Nej, det var inget som flög iväg så. Burarna åkte framåt lite grann. Ja, hundburarna rörde sig men de sitter ju i band. Så att de rörde sig så mycket de kunde. Sen så flyttade de sig inte mer. Nej, men det var lite otrevligt sånt där. Man får en tankställare när man är så nära. Det var tråkigt både för rådjuret och för oss som vi hade krockat idag. Så det var skönt att vi slapp det. Exakt så skulle jag säga också. Vad sommarsvenskt det är, eller svensk sommar det är. Vad konstigt, jag tänkte precis detsamma. Får se om vi kan... Ja, flera har kommit upp och frågat faktiskt. Lasse och Nina. Faktum är att det fanns toaletter här nere. För att det är en badplats här nere. Så att det finns toaletter till badgästerna. Och den ligger alldeles här bakom. Och det finns soptunnor, sortering, brännbart, glas, plast och papper. Så det var ju käckt. Men ingen el och ingen tömning för husbilar och ingen fyllning för husbilar. Så nu ska vi åka till den ställplatsen vi var igår då. Det sa jag säkert igår. För där har vi bokat nu. Och sen ska vi ta lite lugnt här på dagen. Sen i eftermiddag kan jag tänka mig så promenerar vi ute på stan, va? Och gud vad många bilar det kommer. Ja. Vi ska först duscha och greja. Sen ska vi äta lite fruktsallad till lunch tänkte jag. För vi har ju en massa frukt i köpt, eller bär. Vi har körsbär och jordgubbar och äpplen. Ja, okej. Det lät ju gott. Smaska i Jag tar på oss. det den sen. Från vad du säger för trevligt. Grönt och nyklippt och... Där gifter det ett bröllopspar där borta. Brudpar? Brudpar heter det. Ja, jäklar. De tar bilder kanske. Ja. Det är fin omgivning här. Ja. Det lilla vita där som var slottet. Ja, vi kommer säkert få kommentarer på det nu. Slottet är, om det hade fortsatt en liten bit längre så ligger slottet där. Här står en häst då. Hästar också, 2, 3, massa hästar. hästar. Oj, det var
Här är hamnen. Det var det båtar. Stora båtar här. Många som sitter i sina sittbrunnar nu på båtarna och tittar på folk och göttar sig. De ligger ju bra till båtarna eftersom de ligger mitt i stan. Ser du tanten här nu? Ja, vi släpper henne va? Ja, jag tycker det. Här sitter de och solar. De kan nog bada här med. Vet du. De gör ju det. Det här gillar jag när man separerar dricksvattnet från latrinen som är där borta. Det är en bra bit alltså. Det är 50 meter därifrån. Det kan inte bli fel. Det kan inte bli så att folk går hit med sina toaletter och gör inget om. Då är det allvarligt problem. Då är det dags för att besöka läkare. Och så har jag den på. Den måste man ta bort. Det är svårt med en hand faktiskt. Så. Så vi får en liten gräsmatta på utsidan. 120 kronor kostar det bara att vara här va? Ja. Det är ju skitbilligt. 120 spänn med gräsmatta och gångavstånd in till Västervik. Vad lyssnar du på? Precis. Hallå Alice. Hej. Sov du? Det här blir skitbra. Det är så pass varmt nu så det är gött att få lite skugga faktiskt. Kör vi på solskyddet och så blir det en av mina de här checka sugpropparna med mutter på. Som jag har satt fast. Sätter vi den där på den här rutan. Och så sätter vi en här. Och då blir det samma på bägge sidor. Då sitter det helt rakt. Och sen så tar vi här. Och så tar vi bara och torkar lite försiktigt så där vi ska sätta den så det blir lite fuktigt. Och så trycker vi dit den så. Det är samma sak där. Lite försiktigt bara. Och så tar vi den där. Så. Och så sätter de här remmarna runt där. En på varje sida där uppe. Så ja. Lite säkerhet. Kom här. Nej. Jag älskar all frukt. Alltså jag var tvungen att kolla bekräftelsen på att jag hade betalt här idag. Och man tror inte det är sant. Alltså det kostar 120 kronor. Centralt i Västervik. Med service. Med service utan el då. Nej. Det är som att man Det gjort något fel. Det står på pensionäret att det kostar 200 någonting. Men det stämmer ju inte. Och nu ska vi äta jättegod frukt här. Jag åt på den ställplatsen vi var i Vara. Så var det körsbärsträd på tomten där. Jättefina körsbär. Carola trodde jag skulle dö. Jag visste ju inte om det var körsbär. Och så har jag laddat ner Pinchos-appen. Det var 100 år sedan jag käkade på Pinchos. Så nu sitter jag och kollar här vad de har för god mat. Och den första som jag fastnade för, det var ju Pinchos plankstek. Den kostar 75 spänn. Det är ju lite mycket för en sån. Men jag vet inte hur stor den är. Och sen så fastnade jag för tenderloin tryffelpasta. Såg jättegott ut också. Och sen vet jag fasen om man ska ha en bacon cheeseburger. Och sen får man känna efter lite. Får ju bli en stor bira till det också. Här har de massa drinkar älskling. Tiramisu, espresso martini. Ja. Undrar hur det smakar. Det har jag aldrig gjort någon sån. Kan några säga vi matchar? Jag är grön och du är grön. Ja, det är många färger som är likadana. Gul, grön, blå. Jag har lite rosa bara annars. Ska vi på stan? Jag kan knäppa den. Den ska jag knäppa va? Nej. Det här ska jag knäppa upp. Nej, jag knäppte den nu för jag tyckte det var för mycket. Jag har ingen Så hår bra på det bröstet.
speciella bostäder och vilka fina små hus alltså. Så pittoreskt. Och alla dessa stockrosor. Fantastiskt fina var de. Nu har vi faktiskt fått ett plats här på Pinchos. Det var ju... Chantilt. Ja, det var ju Bra bra. plats också. Det var bra. Perfekt plats. Ja. Ja, men jag var inte säker på att vi skulle få plats, men det fick vi. Det var ju ganska mycket folk där. Hur är det? Så nu när du har tryckt på beställt då, så kommer de att leverera detta snart då. Då får vi 2 brädor var då förmodligen. Ja, men det är ju skitskoj sånt här. Det är någon gång då och då liksom. Jag har gjort det en gång tidigare, det var minst 10 år sedan. Jag har ju aldrig gjort det. Så det här blir jätteskoj. De är ganska små de verktygen. Ja, vad gott det här ska bli. Jag har väntat så länge nu också. Guldkanten läste jag om också. Det luktar lite kokosolja här. Det är lite avgaser. Mintlakrits där. Ja, du har 3 för 60. Citronlakrits. Nu har vi ätit Pinchos. Jättegod mat. Helt okej. Vad ska du göra med det här? Jag ska äta. För detta är mina godis. Och så har vi köpt godis. Nu promenerar vi sakta längs kajen tillbaka. Här finns hur mycket som helst. Titta på om man vill. Och lyssna på. Jättetrevligt. Så nu ska vi åka vidare från Västervik och superställe kan jag verkligen rekommendera. Jag vet inte om det är tillfälligt det priset vi fick på den här ställplatsen, 120 kronor, men det var ju så billigt. Så att, ja, kanon. Nu ska vi åka till, som det ser ut på Park 4 Night, väldigt intressant ställe. Ligger vid vattnet, en liten hamn. Så häng med nu får vi se vad detta blir när vi kommer fram. Det är inte alltid Park 4 Night stämmer. Här nere ligger det en liten hamn med båtar, ser jag på GPSen här. Tror du det? Ja. Jag är inte säker på att vi kommer se den, men
Jo, det var fint du. Ser du det? Ja, titta till höger. Ja, vad mysigt det var det. Jag måste svänga in här för skojs skull. Vi kan ju vända igen. Här var det Nybrings veranda, eller vad stod det? Jag vet inte. Kolla vad mysigt. Kolla de fina träbåtarna där, eller? Många det var. Ja. Oj, oj, oj. Kolla den skutan. Sjöfågel. Det är en islänning tror jag. Eller grönlänning. Sjöfågel. En sjöfågel. Vilken härlig hamn. Här skulle man ju vilja ha haft en båt. Kolla där ute. Mm. Där står det husbilar. Det var en ställplats. Är det den som är Valdemarsvik då? Det fanns 2 stycken tror jag. Ja. Det var en fin gästhamn här, eller? Med blommorna som hänger här och alltihopa. Här finns det ställplats också. Jag såg den nu när vi svängde över här. Om man vill stå i... Men jag vet inte vad den kostade. 350 eller någonting. 330, 350. Och så är det en hamnkrog här också. Där var det mysigt. Det ser ut som en vanlig korvkiosk. Nej. Ja, den där. Ja, och sen var det utservering där nere. Ja, men det var inget speciellt som du får det att låta som nu. Det såg ut som en Sibylla uteservering. Nej, Jo, inte i mitt huvud. nej, jag hör det. Ja, en liten äldre stadskärna. 60-talshus. Det var en servering till, men det satt inga fyrtornet. Så att Där är ställplatsen. en gubbe. Vi tog på den där som slog. Apotekshuset var ju fint. Just det, nu förstår jag. Den platsen där borta, hur den ligger. Och en fin häck här. Och en fin hamn. Ett ganska litet ställe, men trevlig servering. Där borta ser ut som en sån där gammal amerikansk 60-tals Airstream eller vad de heter, husvagnar. Så gott ni la i det då. Ja, idag behöver man verkligen ett sånt här vindskydd. För det blåser som fasen emellanåt. Tyvärr. Det här var ju mer kanske än vad som hade behövts. Nu kommer det lukta grillat över hela området här. Det kommer bli supergott, det är jag säker på. Kan inte se så gott ut om det inte blir gott.
Den här induktionshällen som vi köpte på Elgiganten har jag sett att det är flera som har köpt. Den har både fördelar och nackdelar. Det går jäkligt fort att koka upp till exempel äggvatten. Det går hur fort som helst. Och man kan ställa in vilken styrka man vill ha på den upp till 1800 watt. Och vi köper 1600 watt. Däremot har vi märkt att den är lite svår när du ska hålla en jämn temperatur en längre stund. När väl äggen kommer upp i temperatur och du vill hålla en jämn kokpunkt så stänger den av, sätter på och stänger av. Vilket jag tycker är lite konstigt. Lite grann så är det på induktionshällar, men den här tycker jag det är lite väl mycket. Så att, det är en grej vi inte tycker om med den induktionshällen. Inte vad det är, men jag har aldrig varit med om att den typen av toalett luktar jordgubb liksom, utan det får gå fort när man går in på en toalett som den. Det finns egentligen inte så mycket att säga om den här ställplatsen mer än att det är ett jättefint område. Här finns också så man kan äta och dricka om man känner för det. Vacker miljö. Sankt Anna skärgård talar väl lite för sig själv, förmodar jag, eftersom de flesta känner till den skärgården, i alla fall de människorna som kommer från den här sidan. Båt hade varit jättekul att åka här. Då hade man fått en helt annan bild av det, tror jag. Vi åker vidare. Här kan man ju lätt stå några nätter om man nu känner för det. Idag är jättefint väder. Det var gott att ta ett dopp i sjön. Det var ganska skönt. Det var uppfriskande, kan jag säga. Det var inte jättevarmt. Jag tror inte det var mer än 18 grader kanske. 17-18 grader. Men det var jätteskönt. Jag vet inte om det är 5 knop i de här områdena. Det står kabel på en skylt där borta, så det var ingen hastighetsskylt. Men jag får en känsla av att det är begränsad hastighet här. Jo, det tror jag vi får. Vi ska ta både framvagn och bakvagn, så vi gör så här för skojs skull. 1,9 ton, står det? Ja, 1,9 ton. Den är ju tyngre än fram. Den skulle vara, det står i papperna 2,1 tror jag. Och så ska vi ha hela bilen. 1,9 fram. Nu är vi på hela. 4 380
90. Då har vi alltså 120 kilo till godo. Ja, det var inte mycket. Fast vi har ju alla grejer med oss där bak. Ja, vi har ganska mycket vatten också. Vi har 70% vatten. Och så har vi lite mer än halvtank. Och så har vi helt fullt där bak med cyklar och hela skiten. Men jag trodde faktiskt inte den vägde så mycket nu. Men det gör den. Vi ska se vad det är på bakaxeln. Ja, strax under 2,5. Ja, men det var spännande. Det var väldigt spännande. Här står det kanalväg. Oj, här var en kanal. Och här var det husbilar. Det var ju fint. Ja, jädrar. Såg ni den villan där? Nej, jag tror det finns en plats kvar. Optimisten. Men det här är inga husbilsplatser. Här är husbilsplatserna. Ja, de är upptagna. Det fanns bara 5. Nej, nu får vi kolla på nästa då. Fan vad fint det var, eller? Ja. Men nu får vi kolla på nästa. Ah, vad surt. Det var ju så fint här. Men för sent när vi kommer på förmiddagen. Men det var ju så jävla fint här. Strandvägen 13. Ja, här stod det att husbilar brukar ställa sig på vanliga parkeringen om det är fullt. Och det är det. Fan, surt sa räven. Ska vi ta den sista? Tredje försöket. Och det ser illa ut det också. Här uppe då, bredvid den svarte som står där. Jo, där är plats. I skugga. Jo, du ser ju elskåpet. Ja, men där kan man inte komma ut där. Det är inte meningen, man ska köra ut och in och ut där. Fan vad långt emellan de står. Titta där. Kolla där. Ja, jag Det var ser, jättelångt emellan. jag ser bara han där som står alldeles ihop med honom. Varför gör han det? Tummar han eller? Här var ju faktiskt jättetrevligt. Här är båthamn och massa båtar och marin miljö. Och så är det en lastkaj här också med en himla massa pråmar och grejer, verkar det som. Så det är fritidsbåtar på en sida och så är det, vad heter det, yrkestrafik på den andra. Det känns bra. Och så är det en ganska så stor ställplats, men nu hade vi tur. Det stod en bil här men den åkte. Men det är ju 2 platser till här bredvid. Bara det att det känns som att man står nära. Nu kommer en bil till här. Det var han som var bakom oss där borta. Nu kommer han ju ställa sig där, det är jag säker på.